Ska vi ta Tommy på stört eller ska vi ta det sen? Ja, just det. Ska vi avbryta en sekund? Ja, jävligt. Vi kommer tillbaka. Det låter lite lätt, alltså för lätt jämfört med det andra. Det är, som... det är underligt för mig är det lite upphöjt alltså. Tvärtom. Det är poetiskt, vet du. Det har blivit det. Hur kan jag bryta så?